Hej, det här är så sjukt stort för oss. Vi ska åka på konserthusturné i början av nästa år. Känns lite overkligt när du säger det faktiskt. Ja, visst gör det. För vi har liksom skrivit låtar i över ett decennium. Och på något sätt så är det som att vi har försökt berätta en kärlekshistoria när vi har skrivit alla de här låtarna. Äntligen får vi chansen att berätta den här kärlekshistorien på riktigt. Tillsammans med er. Nu är det också som så att nu finns det biljetter ute. Exakt. Och de finns på unitedstage.se. Så gå in och köp din biljett. Så ses vi i början på nästa år. Det kommer bli grymt. Alltså det kommer bli magiskt. Fan vad vi längtar efter det här. Första gången vi åker på konserthus till Nykomlighet. Yes! För jag drömmer om henne, jag drömmer om henne.